34-26 eller 34-24 enligt en matematisk modell kommer tillväxthastigheten för en djurpopulation i en naturreservat att vara 50. Så hastigheten igen, så skriver jag V av 10 igen där. Så är jag 50 addera med 5x. Vad är det då? Individer. Per år. Okej. Där x är tiden i år räknat från år 2012. Då antalet individer var 1050. Beräkna enligt denna modell tillväxthastigheten år 2016 och 2022. Så i A, nej, det är X är det. Förlåt, det är inte T. Det är X. I A har vi X som är 16, det är 4, 4 år. Alltså 4. Och sen 22, 10 år. Tillväxthastigheten bara. Så har vi V av 4. Lika 50 adderad med 5 multiplicerad med 4. Så har vi 70 individer per år. Och det andra, vi av 10. Så har vi 50 adderad med 5 multiplicerad med 10. Då har vi 100. Det är 50 plus 50 individer per år. Så har vi B nu då. Vad säger B? Populationens storlek år 2016 och 2022. Så har vi population i serie. När 2016 då. När x är lika med 4 serier där uppe. Då har vi från 0 till 4. Så har vi 50 adderat med 5x dx plus 1050. Och det här bara den här som ingår i integralen. Jag skulle ha lagt den 1050 före. Jag gör det så att den blir inte förvirrad. Det är lättare att se. 1050. Därför det var redan 1050 från början. Sen vi har den ökningen varje år nu då. Så har vi 0 till 4 där. Så har vi 50 adderat med 5x dx. Så att vi har 1050 addera med 50x addera med 5x upphöjt till 2 dividera med 2 är 0 till 4. Så har vi 0 behöver vi inte tänka, så 1050 addera med 50 multiplicera med 4 addera med 16. 5 multiplicera med 16 dividera med 2. Så har vi 1050 addera med 20 addera med 840 där då. Så 1090 110. Så, individer. Jag räknade fel här. Det ska vara 200 där. Så, vad blir den då? 1290. Ja, 1290. Individer. Okej, ska vi titta på andra
delen av bi-population. När är det 2022? Alltså när x är lika med 10. Så vi använder exakt samma. Så har vi 1050. Oj. 1050. Och därmed. Så har vi där. 50. Multiplicera med 10. Och därmed 5. Multiplicera med 100. Dividera med 2. Så har vi 1050 därmed 500 därmed. Om ni undrar varifrån kommer alla dessa siffror, så har jag använt exakt samma som vi har använt här. Bara att jag har skrivit 10 den här gången. Så det är exakt samma princip där. Då har vi 100 dividerat med 2. Är 50, multiplicerar med 5, det är 250. Så har vi 50 där, 1100, 1800 individer. När ni tänker på att göra den med miniräknare, ni kan göra naturligtvis fortfarande med miniräknare där. Men ni, så tänker ni på 50 där med 5x där då. Då. Den går ut. Zoom out där. Så. Om ni tänker på F5, F6. Där. Så från 0 till 4. Så den kan ge er bara 240. Så om ni adderar 1050 där, så får ni 1290. Det är den. Det är okej också att använda. Så F5, F6, F3 från 0 till 10. Så har vi 750 plus 1050. Det blir 1800. Så det har vi gjort rätt där också.